Okej, en 360-testfilm. Jag tar och går ett varv runt kameran här för att se hur stitchningen hanterar. Och jag är väl 2 meter ungefär. Nu klättrar vi lite här. Ja. Pulsar i den vackra nysnön. Alltså, vore jag inte vuxen så skulle jag ju så hårt slida ner. För jag är fan inte vuxen. Fuck it. Ja. Det där kommer jag få betala för sen. Men ja, det här räcker väl för att bara se vad som händer. Så snö i Stockholm, by the way.